Yeah, I dig it. Vakra kära fela måtte tåla nog väl. Men oavsett att du snäkar langa doj, så är tepen nu av efter tak västroj. Vakra hundra tjugo år, sämmer över heime, här flejt nog blå och tvär. Ska jag ha ljudtest eller är allt för hörd då? Eller har jag det går? Är det ljud som det ska vara? Ja, det är ljud. Ja, men så är det bara förra gången då. Man hörde ju tyvärr det. Ja, ja. Lycka en sista smack. Och så halte jag att åka er till rejer att säga hjärtliga välkommen till Stora. Her og så fram til ikke bare en spennende, men vånende eisen er en glede sted og værstlig der. Her er Sjore Tvørere. Alle de øde som fyller seg vi her i første del til å vite hva at stender du på spil og ikke er som dessen. Men til de som ikke vet av deg, så kan jeg fortelle at TP tar slipper her var et sted i det, så er det her automatisk 100% trykker jeg Hæ? Har vi visst att det är fel, va? Nej, nej. Åh, på den måten, ja. Ja, jo, omkjeld det, ja. Så hvis det får ett steg så kan det vara malertöken som vill avgöra det. Men på en tero nu så är det inte måla måne. Och Bjarne och Fjärs Tesla så spelar man det UIF. Sista dessen någon, så... Så vi är... Tål det nästan vi visste att säga att ett steg är nog till att vi är 100% cykler på uppledning, men lycka till att känna vi i Disney nice ner som är blivit en brukslare gångt. Lycka så tjejer. Man, jojo, man ser att vänjar runt Jensen, han är färre off igen och passar lycka som du bara. Man ser, oh, är långa färdig stöva, Einar har röjna finna Matthew, men Jan Ellensgård, han ser utlär och har förrådsvis kontrollar med så lycka lite. Jo, en god färdig stöva, lycka vi nästan, fin början. Men det som vi vill säga till er att man ser att den 20-vänjaren, Dan Jensen, han är färdig vid rutinen i det. Detta här är, jo, hette alla där... Tack alla er som blir inne i det. Mose och den Dimmiverne, Samo och Jens-Erik av Backenon, Jimmy och Nikolaj, Metamine, här Matthew bär framför det. Regen och Einar utav synen och Danche Bombaron Mikkel här framme, fina sasliga. Och ja. Och Jeff, tack han gott för det här.
nokkur fullfringar sum hitcha og lusta etter snær etter sé streaming snæm men tykkir kennir sé like ein bitch and yes so ye pjóchat fer á nón atlas nón ne tøy mi sé og ye eilu tvinjun telta men sjón det nærkur likear sum te flestu kenna Gode gamle Karl Løtjen, vi liker bare mannen, Jan Ellenskort, som ikke er eisende, og den ene tvillinggrunnen er eisende vi. Dommeren sier Hans Jakob, men han som vet, kanskje det Elias, som ikke kan grabe bunchen om. Jeg skal eisende litt av korsene båret til fullfringer som ganske lortet, at jeg fikk jeg sier på innom at hva spør ut noe så sent, så jeg har ikke ordentlig funnet fire jeg har med, men det er ikke vi. Ja, tigga känna läkaren och känna stöden och allt det hela. Ja. Och jag tror att det är mänskliga så objektiver och rättfärdiger som är rossiskt väl. Ja. Men hvis man ska så färre in, alltså det är som kommer åt en åtta distör. Kvar CB-linje, alltså OIF tar er flottar upp. TP tar flytta alldeles upp vid en stig i det. Men första plats är ju sjående i Eisna Sia till en utrattad människa. Og hvis TPS kjæres nægast med svån om guldmedaljen, så er det nægjort vi en sikker i det. Lykke fylkje vi her. Her kommer til Berglind og Jeff, men Jimmy Fair, Rødda Vårster. Men hvis man ikke, hvis man sitter til snøp av lyen som heilt løper i Kappengarden, så er det vært et rettelig løye Kappengarden, halvtid de fleste kunne nevne samt om, og så lykke få Det är alla bevi, en den det är här som man ska vara och Nikolaj Rolljör, Kölljör, Tylott. Matthew hällde på Valton så där regeln som redan kommer fram efter, men TB missar Valton. Heselin, Teiforio från allt och ötlån är i fyra halvö, men så är det i sjätte halvö så har man haft en sån känsla av att det kan skäva. Allergi för gottlet och jag att det är verkligen rent att justa lätta för nörr om att ta det där första platsen och inte någon ordaslös imponera eller tätt upp här sätten halva till att vara nog så till att ligga nog så tryckt i korsen om att det ser väl inne för att lite upp tjung långre tog och ta kan sjön där haft sin överskan Men som jag nämnde Arlund, alltså, hvis man är utrata människa så vill man alltid äldre vara god äldre än sull. Det är en näg om man kanske ska sända en störst signal och Arlund, men Gisela Rai är att spela i bästa ältene. Och en fejler av Samadin som kan bli vad du rör är en fejlig stöva och... Jag vet inte, det är så kanske fejligare utan tavär. Alltid Anders Heie Kila som en snadvek en færlig støv av sjående. Som så djever et hattna spørsel og jeff. Og god tevelo så er det ikke i fjør i stand her og varsby ut og Arlund er måstøvlig tega hjørna mot det tepe. Det her var hun ikke vel mer kjil på det, men det må ikke se for nok. En god kombinasjon, en Ölja går kombination som inte ordla blivit lika här mangla lika. Nej lejon ta nej lejon men goda tankar. Goda tankar att han fyrre. En frisk ölna kombination. Men ja men hvis man tar samman om en liten analys här snöban lyn någon kappingar någon inte vad gör ju är så Det är bara min personliga mätning att man nu ser ett tepeli som nog har haft högre toppnivå än OIF, men så samlar jag en läckare bottnivå. Olika sitter här att det här har Anders Fossen styrda. För till att svinka ojson och för TPM i en OIF tar det av er mera stunder, tar kanske inte lika högt. Toppnivå, men det har haft högre bottnivå och det har varit mer stabiler och kostas det som en god maskin och teacher de flesta av dem är just det innan. Utan att stå imponerad, men till sådana är det imponerande i sig själva att
att häka sig stin ett mål cyklanor och syr små systerlöt och assorrott och så ska man aldrig glömma att tälla nu om ett öliga ont och lokalt liv och täger så han det är snä domlott och dejlott. Och det är ju ägstna vi är kan säga en ledningskurva, ett männing av Kappingvärtsja, OIF och ta hörde ägstna vi att här är några bompa vännen. Men ja, sen då rotat inte vad gör man säger, men Line tar ju på så klart till affär full fart framåt, tar det fotbollstånd så kanske inte tigga tacka inte vad gör det, men man sitter aldrig en känsla av att hela nog vara nog vanlig snöddes någon. Typ det här skulle jag ju vinna för att få, eller för jag har några vånder om första platsen. Men det är det som kanske är en närmast gratis bonus till Sucho IF här tagna spela. Vi är rättliga fröjon till imorgon och slå oss och läsa här. Och man är tjejsna att gå och färra Sucho Tvelli som här har vi nog för personliga fejler till att göra. För även skulle vara en dente som kört åkerskaff men det är så vant i affär att det är Mosa Kilo. Nopp så råder det vad jag säger, men det är en liten EU-väg till OIF, det mesta är ATP-hållning till vad jag säger, men det är mest till vilda ledare som gör sig allt där till vad jag säger. ATP här var en Mikkel här framme som är vid till att lycka pussla så kan han ganga öliga kjott in vid honom. Och han sitter ganska döm om nu. Einar öliga gott av Einar. Då är det gott plås. Och här är Matthew Mikkelen 4. Han kommer på allt i 4, men oj, så har vår regn. Han är så klar i Måsa Söje. Och han vinner på bollen 4, men oj, så lockt i sig för. Men här ser man hur kjott gånger in vid honom. Goa aksjoner, eller goa aksjoner, og Matthew som regner bjør av. Som får bytte første, men ikke den neste, og tilbake for innkastet. Her sitter jo også Mikkel, som holder godt på bolten til Matthew, men her er tabloise råd og trunka spiller. Her vil han være Hilton, og faktisk godt se av dommeren han. Mikkel Blåholm som tar mesta kappingaren och nu är vi i en sån Erling Braut Haaland stima. Hvis han inte skårar en dist eller bara skårar ett mål så begynner man att hugsa målkrisa. Men nu har han faktiskt spelt en eller två dist utan att skåra, så nu är det helt överlåt. Men alltså en skårar fler mål än han spelt distor kan ju så lätta sig rätt. Så jag ser rätt så är det Nikla Johansson som Gisela gör att få bollen fyra. En Denti och Mikkel är sikt efter. Med landa. Men här är showande Janne Ellensgård som plear att vara extra rättliga någon inläggen. Så det är Jimmy Svens över en god boll. Och Malmö kommer gott ut. En Denti kommer ganska sint och harsht. Och jag sa duellen med en lycka lite. Att det var, färre än square, men och Karla Neuvo så ett välkända temperament, men det ska jag ofta till en fotbollsfälle. Han kommer öliga gott ut Malmö och Rönn och den del i luften och jaktar bolten så lätt som han ska gäll och räkar sig små man syntor och vill lägga hävat här vid att beskytta och beskytta sina mål, men att det är inte ovanligt att jag snär luttla och rolaga någon. Fitt och skiltat. Så, Jens Erik väljer bollen gott ut.
nu är jag 100% säker, men jag fick lika hugt efter distro.fo och färre saker helt tjata under svaren gångt. Och jag har intryck av att det är rättliga ont liv som UF sitter upp i. Här är Sean de Jan och Karl, men jag har alltid, annars är det de flesta fyrst i 20 eller en tag ganska tannåringar. Vi satt här var en öva kombination. Ja, vi satt här inne var så var det slöda kanske inne var det synd och mera. Och jag kommer där att då kommer till backlinna, men Jimmy sen gott fyra och så är det nice när. Här är nog vi går strus andra snitt tabellen och där. Nu är det så att det är stöv att jag har sett nästa sista runda och Östliden här var stora avgörskak och annan. Så började jag bli 1-0-fjärs i måde ontron om en tojma fyr än en snittestron. Och jag såg att här är stövan 1-0-0. Jag vill säga att om 35 minuter så vet jag ganska långa lagna tjatepe. Det är 1-0-fjärs skulle jag vinna. Det är så här en näkra som är chans för att göra det ordentligt spännande. Och han hällde bollen på Löve, öliga gott av en här som bjöar av och kommer för Boi och röjner att finna en hållkamera där i fält nu, men Ferry går sig hjärna på sjur. Nikolaj och Matthew färra ut här. Ganska onkel kombination. Ligger Boi här. Här har en kniv om att Mikael och en dentier, men som är väldigt siktig efter mig, så är en dentier, han är inte gång förrän vi fram. Så tänker han väl att det här var era planer innan ett högt inlägg. Jag vet inte ska hatta väl, om att det här var en plan eller vad. Så det går så lycka för lycka att det kommer till Lentier Deybolt där. 1-1 mellan B-linne. Oh, vad herre! En fejler i affärerna och regeln Majren klarar beina vägen och att han kunde bli öliga färglåt hvis han inte körde professional frysbärsk och klockrent guldkost. Och Frostövan, hvis jag skulle tippa så gitt jag att det här är ganska kraften tja Mikkel där färgäster. Samoan dammar gott att släppa tjota. Nikolaj han är absolut en snövla god dikter. Men det som man ser Mikkel är tjån vidare snö att han är vår enda kanon av en insarbeine. Man inte har lagt rätt oss till Mikkel och så knallar han till. Där diskuterar öjlott. Kanske kärsamt det. Är det och han skjuter Mikkel och han hamnar, ja, hata jag säga, mer än ena för i år, alltså ofta så hamrar han till bolten och bäger läkare och malmöver och bolter ända alltid i nätna, ettla är badmängaren och vanta. Det är alltid eller inte ett, men helt och vis för TP så är det som oftast för allt, inte lov att göra det, Mikkel. Nej, hata. Ja, det plattade lite han är och så hamrar han till. Han plattade inte köta direkt. Ja.
Helt ég svo, en... Jú, ég suttja en, ég réttlega sig hvað ég suttja en Ellingsgård Pedersen mitt að mín, eh? Personlig halt jeg at disse distrene har haft øyelig godt av, hvis det var Janus Ellingsgård Pedersen som trullet i ærmet av min vi åttan bolt, eller ikke åttan bolt, det vi bolt, vi bolt det. Og hei sér støvna auger sér ofta, men ok, han kan takka ui så ivriger, ui så fast auger, det Altså, etter standarden tja öllun öron så har han skåra nomin tja malen senastne, men etter hans standarde så har han kanska ikkje funnits att lyckas något urtäcker som han platte, och jag vet inte om det avvärskar om han är för ivriger, inkluderar det. Men han är så en sån typ som sagt han ska näva touch actioner här flyr kicks eller high kicks eller hole kicks men så lika plus till Jimmy Mallet la två. Mikkel han kjemmer balton vel, som han låt, og Per eisen av hjørnet på sjur. Bjarne Sider Morstan i hjørnet, han ser det. Man kan alltid zoome inn. Snapsar han. Jeg vet ikke, autofokus rikker på stedet. Censurera. Og på igjen nå, lykke for at det Malevich av Mikkel. Jo, jo. Hette her. Nikolaj Invire. Og Jens Erik prøver. Og han ender til veldig mye regn. Og at det så tett og på. En til vilderlig volter. Eller kanskje at Jens Erik kan lese om at han skjedd. Og så er det en genial elevering til regn som lykker prika i bolten. Akkurat for høyt og på målet. Lykker vi jo nesten. Men ja, och så är det jag snär Jonas Persson och att Jan Ellensgård han hevor här ser Andras Olsen under ner kvar Jonas och inlägg och allt hela alltså bolten ändar nästan allt och jag hötte någon Jadamon. Helt vi ser och resten en dente som är samma släge. Så kanske man borde rent att sikta väck från snöten, men ja, ja, får så jag. Åh, ja, hata. Ja, nu har vi snäga replay eller näka. Hata. Jag har alltid att... kunde gott se ut som att han träff bolten men kanske ens för oj så harst in och i tacklingen ett år moderna och standard det vis man kan se på den maten att det nog inte ju golfkort eller rör frispark för någon mars igen men ettla han ettla det var klockan en golfkort så att inte så gott men ja gå inläggstöva och som avnämnt så här var det igen Ellensgård har siktat efter men kanske han och en dentet här neutraliserar på någon annan.
Nu är Jim Bolton inne vid och han lyckas få låt och här är en god stötare med en än bättre bjärgen från Anders. Här kommer han gott nyår, ett gott inlägg och en god skallare och en super bjärgen från Anders Nagel. Som är över från ett långt hår. Så är det en att göra och så vet jag om det är att det här var en nutja kombination eller om det är bara siktet igen som omringar av Mosa. Bostrum väl en fyra. Oj! Så halvt skott, halvt inlägg. Och Anders Hamten det kör riskera näka till Sean Reisen där enaste rätta i Slugarstöve. Och visst man ska fylltja det kända sanchen om så kommer straffen nu att han har två hjörna. Bolten kommer väl en fyra och här en ofarlig stöd där. Ja, straffe, mål. Okej. Och så vill domaren här var Ola Johansson att sätta sig, eller vad? Han tar det förbannat gott, alltså domaren. Alltså vill han här bo och sätta sig, alltså en är väl lov att stanna uppe, men senast jag fick reglerna vita så är det kanske en som är lov att stanna uppe som är inne och sätta sig, men han vill simpelthen ha Ola sätta sig in och eller vad? Tänk att vi är sen vidare att Stamman börjar sätta sig frulåt i sista men alluka väl, han ska främst på ett tjaft mot Ola Johansson. Om Ola vill stanna uppe så ska han släppa stanna uppe, halvt ölåt. Jag vill ha Flundberg mitt alla, men oh, nu lukar fylltja vi gör. Mikael finner Mikael jävla gott och funtskott, men det är för det bantar man honom. Men ja, nu har vi brukt det visste 25 minuter när Adesno på spajt efter Marsland Enne och kameramären han har gjort med Dolja och nu gör han värst vid att Marsland sänder faktiskt spänt fram av fyra ögon. Marsland! Är så väl fyra? Det går vunnit i Puckfist, ja? men jo, jo. Gode gamle Marsland er så mye fremover at han er ferdig i vakt. Jakka Antja sier det, og Jasper til, som alltid. Ja, tjaf to kjipa fyrir, ja? Vel, han drakk damen og kommer skoet i kjør. Ja, inte en gång ling. Och till under lucka för att här vi om där får att det gott lyse av Mosa. Och ändå gärna. Till tog jag inte fick tog ut att fyra gånger ödlott. Det är att han fick bojne så nu ska skunda mig få en lur. Tog jag att genast upp i sonen i morgon. Tog jag att Marston han nu är trött. Damna kommer skjuta något. Men till såna offer man glädja tar det i morgon ännu han är involverad. Men så är det när vi har sen i vakt jackan och det, men han klär allt. Och allt är klart på allt. Oh, detta här. Oh, det är gott spel och IF är det faktiskt allt för gott spel, men det är gott kommer ni och gott varsta Nikolaj. Men det här med att vi har sen de här uppstöbjärna, men hata reisen bara. Det är gott just det och IF. Det är så.
Og så en ett hjørne, men han kjører opp igjen og en... Nei, at det her... Altså, en av ikke kvisten i eisen, ja. Han traff ved fullstidig å synne denne bolten. Da kunne vi løsferd låt. Kom til øle kjøtt inn ved, men alt for langt rekke av frem og alt for øvrigjør, men ja, ja. At det her kunne enda helt gale. Alt det da, en av som ikke traff bolten, men... Per slopp i skresjen om det, be. Og 1-0-0 mellom Bjørn og Fjers Undre, 20-30. Og offside, ja, ja. Nå, men her, her er det sånn chanser, all chanser på en enda, men... Tilfeldig etter å ha spilt en rettelig stor rolle inn til å gjøre det sånn. Noen personlige feiler, opprokerede feiler. Den siste nevleggen har manglet eisene til banelinjen, men... jeg er stadig sikker på at du nok skal få kursen til 3-mål i snedet sånn. Oh, Jens-Erik, jo, her er, jo. Anders kommer godt ut. Så det ene her, og det er Røyna gjør kjøttet av for innendan. Mikkel er en god spillstasjon, og en god bolter til Matthew. Matthew fredger inn til Vilsabeine, og han kommer til skottet, og ene for et godt skott, men, eller godt og godt, altså han treffer bolten godt, men ene for så treffer det bare, og UF Malvejan som är trycker. Vi tar ett landsman ger en flygare. Här röjna att pressa center högt eller kanske stanta högt och UF är nöjd att TV-arna tar inte släppa spela sig upp Årokvajor och Terkaresne. Men så här har det Mikkel som alltid är en god spelstation och till ett näst och Tjatepe. Samma vi inleds nog aldrig gott men här är jag med önskar sig det så är Erik. Kommer han till skott? Han kommer till skott men... Bolltron fyrr, ikkje bænt opp om, men opp om. Men jeg ser ikke han hevra der, og jeg ser han er klarer, stinner og raskor, og jeg hever seg han treffer bolltron rettelig godt til du gjør. Ja. Jeg var flere av oss nere TV-spillere nå, som heva der alt er lunch, at Anton Flyrjan och Pum ett lag knallar där han i kassan. Det är, om det är en kvaliteter, det är så en långre diskussion. Men det här är så utse att det här sakta ska skåra gott mål på Sjöronkon. Några grävs ner. Ja, så kan hända. Äntligen så har vi fria timer eller ser mina early mining om domaren och så självande typiskt så är det en framur domarprestationen tror jag det. Typiskt. Ja, han är ju inte just näka eller något ska efter en. Och det är sån där som bara glädjer åt. Och
Och efter att missa vinna bollen högt uppe. Och ännu ett hjörna. Hjörna nummer kvart, 8, tar sig över sig, det var i fjör, så var 6-0. Här väljer Attor att kombinera Sundar och Arne Lecce. Åh, det är här. Här kommer jag att komma och och till er öliga tätt upp här rycka. Och så är det regeln som gott nu gör och en att göra. Men att nog kanske vi känner av att det kommer till luft och äldre. Alltså det här var sån det Jan, men TP har varit rättligen något störskare luft nu. Så det röjnar ganska att halta bort ner i hjörnet eller kombinera. Men nu kommer nog en högboll där. Ja, ja, ja. Men här är Mikkel. Och så är det Samo. Så är det bänt framme. Ja, okej. Okay. Det nådde han inte. Han hever guldkort i förvägen. Så, men han fär frysbärsk. Så är det snacka själv vinter som det är skaldande, ja. Vi ska som att det är OIF som Italien som ständer häckra vatten och så det är TP som röjna affär 100% fram efter omställningsfasen, men det är inte så något uppbyggande spel så det är då. Uppbyggande spel från TP, men Rastanda är så högt och gott och TP här var färdlig vapn här och omställningar och backrummet. Men att det nu är en oprokerad fejlor och det är här tabloiver som ofta straffar fyra sättene. Och det är det nu, men Anders han är i malnån och onka trubblaga brökat här skottet, men det blir ju inte via ganka hvis man blir via för era sådana här. Möjligare och stövare till Måsulie. Jag kan inte låta dig, vet du. Om vi ska... Nej. Fyrka, det är det. Så en ett inlägg med en inte problem för Anders. När han kommer då så Hej Maskarna Reina får som bara gångte det blir som här var sina perioder, men till inte nog var och det är inte långt. Oj. Men här är kanske lite motvindor, jag vet inte. Det leder bara. Hur är det taktiker? Om ni ankar så är det TP som jag brukar för timestream-stynen. Så kan man kasta inkast ut? Ja, det var... Vi ska se under och fanta låt. Några av oss som har varit vittna till att göra det, men... Men det är det att här var inte väldigt gott körande i senaste nu. Och så låt smittar ofta jag och tar det till att kjolsa lite och flow och annat. Och just så snart. Ja.
Men det är det man säger, det blir just ofta för ju är att det här var bröd och det kanske inte imponerar så något spelmässigt, men det här var några spelare som lyckas pussla på sig omgång, kunde skapa akkurat så få mål på sig ur. Men han snivi om hver det som hever bolten mest og som trusser mest av. Og flest mulager og klors flest i hjørnene, men det er ui så langt til måste og målet ta i tepet av vinner bolten. Og ui så fag i spelare framfor bolten. Mikkel är så mycket godläkare, man kan doa rätt eller något på han, men man har ju pass på vid att inte doa allt för något på han. Men alltså, tar kämpa för särskilt när läkaren har vittlat någon, det är släckt det. Och så kanske nu är det goda gamla showen mellan Matthew Nicolai, men ta som jag känner för så manglar det lycka där sista. Det sista touchet, det sista trecce, sista elevation. Det är simpelt för oskarpt. Alltså det står låtar flash jammer. När jag mal kom med då. Eller jag mest internet i alla fall. Nå, nu går vi till. Mikkel och Karl. Cheetah tar för att han har nog varit goar. Stortliga dueller i Libias nydestnån. Men att det är urslit, typ en fisk, kan jag inte akkurat säga om att det är tepigt. Jag ska bara vinna i det. Alltså... Upplinn i gait, men gudlet här ska hälsa eisen tryggast. Slunger det möjliga kyrdöj, men och här har också goa inläggsfoton till Nikolaj. Eller goa daybollsfoton. Och en huvud blev det bort över stod av ojare och så den tände med en ångad i ordentlig avantja för. Det ser ut som att alltså TP här var en av som fyra månader att det kommer till mjällhetna eller vad säger extremhetna eller vad man ska kalla det. Så det är Mikkel och Nikolaj som kommer ner i djungeln. Oh, det är tätt på att bli en framurbostad liner. Jag får lycka fotona historier, alltså jag är fan nu. Och goda bollar från Ren Nikolaj, han har haft god skåd, nog god skåd till vad jag gör och att det känns ut känns att ta upp 3-2, men stadverk ett utmärskat skåd, men utan att här är nägande i ödla Värna Gavantia för. Skåra nog flott landskottsmål, Nikolaj Jansson. Och där börjar finna sig här, fru i rummet. Mitt av hållen i Tjojef, Majra och Majra.
Og så kan at det øyelig godt se og Gjørstad Mikkel. Så det samme, han tar meg godt å bjøre av og slipper et innlegg, men han tar ikke godt å kjøre på en av veien. Det var godt eier for Mikkel, men hese finner vi som veileggere fire, og da får gjerne på sjøs. En av det første helter enn den til kjattet til hjørnet, jeg vet ikke om hva man skal lette ut det. Det är nog kvar med år som skåras nog mål i följan. Vi hade någon som ändå inte, men... Och här är så gång när jag går i är färre. Ändå inte är en serie som är ensam eller attre. Oj, så snabbt. En god bolte från Niklas Johansson. Och... Lycka vi nästan. Synd till fält åt det hela, men... Nu har August spelt kvart. Tror vi har något och viss ända ner stå och han hällde sig och en gång den hällde sig in till Hallex så vill ju vara på stand där till Vinjar Time och OIF som är väl mer nökter än Vinjar Time och TP. Och man Det är inte en några prankande fotbollstister i sig själva, men om man ska välja ett av linjen så är det ett av OIF som har varit bättre linje. Samstånd som att det ligger i luften att TB kunde få av mål. Bors och Lutland eller Ong och Lugga Pustliga. Det här var flera vandamänglar läkare framme och det har gått kött. Måsade vi, men jag känner vi om att det är OIF som har haft bort och mest och pressa väl lucka för det vi oj att det är så tätt på här man klarar inte några centimeter men det är oj som har varit långt upp över till någon haft bollen mest och haft flest möjligheter till vi hade ju förnämme en liten vind motvind och undanvind och tagga saktans Breda sig satt med Hallaitje och Trus det är som kommer att äsna kräv för att det är att fylla vi OIF så man är inte att ta affära all in i satt med Hallaitje. Har en distan tippa i 2-0 till TP och jag hade faktiskt stannat fast vid det. Jag kommer att kursa 2-mål i distan, visst inte tror jag. Ja, jo, det gjør det seg. Fornuftige frysbørsen er nå, og jeg er ferdig her. Men ja, så vi over Hallegård, og en første Hallegård som kom til Giv noen mål, men trykk vi at OIF-erne som helferd var vel nok tur her i Avrik, men jeg er ikke gitt at ta seg meg alt andre for første vennjertøyme, etla leikerne til TP. Og på igjen, og nå skal jeg se for nok, det er Jesus, Luis feilet ut, Mikkel går støve, 30 sekunder inn, og hamrer bolten i malet, Ja, det var kanskje en passende ende til å holde et kjønn, og øyelig asymptomatisk, tatt han. Det är det sista som är vår manglar tja, nästan ötlån, att samt och ena. Inte går vi reklamma. Fyra förskan fotbollet och Karl Lötz känns ju inte ödla hävda gott, stackarlån. Han har haft sina skier att strujas vi och till omkant i stortlade Sucha näkran, lite på andra maten. Att det är kittra av Sucha. Slash det, han är kämpa-rank, man tar så akra passa att han spelar alla 5 minuter, men hattar så tar för det hälsa, vi är också sådär som 15 minuter.
Och hallå åter. Men det går säga. Är så sen på dem men det är snyggt och det är fantastiskt. Åh, en var helvete. En sugarboll där från Samodin och perfekt. Perfekt lagt det av Mikkel och Einar han plejer att få väl mer på sjuras när. Det kanske inte är vinstra benet som är hans störskasta suja, men alluga så kan man inte kalla det här för annan än en ölig heilkriksare. Stor möjlighet innanför första minuten till TP och det är steg spottet och hoppar på att det här lättar harsligt ut här i sedan hållet. Här kom det och borde en av första som har skadat lätt nu. Ja, det är nog så inte alla där väl. Kolla. Är du så att man förstår lag? Är du så att man förstår lag? Är schack att komma? Att jag får den här mening om förstår lag, men Pjösa ser förstår lag för att den här mening. Jag är så tjugo så att det är inte allt beinne som är lojka till blivit. And there you have it. Att Ejon Gullock Svalbard som kör Gullock Stylund synter kantorna aktat att efter Sverige. Ja. Oh, en god bolter. Det är nog bara... Så det är Samu, han har man gott att tjota och han hever eisen en god skott, men det är rikast att kjösa för, men det ska jag prövas, det är en funnstöva. Men ja, det är, alltså det är gullock och kantorna som är här, den här eläggarna, det är svär som faktiskt ska grejnas och tolkas och kan färra i alla rätter. Men jag är säker på att det är genialt sagt. Han bidde ju snacka om tjej i stäpe. Jag vet inte, jag må lägga också om att det är svärre, analysera det. Men ja, apropå analyser så avslutar jag inte att jag blev och så senare till mikrofonen nu är sedan jag började övertaget och jag gör inte att få en expertanalys från Morsland ännu. Men ja, här blev inte tos av någon fotboll och jag kan så vid glädje stäffesta att vi stannar näkar som nägade Iva så om Ålenar och han stadväg existerar i Sjore så kan jag våta att det ger han så sannolika. Så där är regn och så långt träck och det är en stöva som kan bli farlig men alltså det är en mot fyra och viskar som att TV-arnet har lett sig ut vid sin dörr med purpose, som man säger då, gånenskån. Ja, jo, han helt rena fina linjedomaren. Du är mycket ser. Små i moderna frysbörsen, det är absolut inte, och så där Matthew, och han vinner nästa Mikkel, och det är Mikkel åt här! Så tätt upp på att TP tar lägga sig åtta, här hände allt möjligt, men det är virkelig att här häva en fot fyra i sista löte, alla som tog in oss här, Rashi och Jeffärn är värre. Annars, gott spel av TP-ärnen, och här manglar jag så lite av en TP, ändå kan lägga sig åtta. Och Morstan ännu han säger han hever en goda känsla och det ger automatiskt att ödla andra får en goda känsla. Ett land bara, akkurat inte säger en snabb stäng, jag ska lära. Det här menar vi. Jag är inte snabbt för det, va? Då ser Eisten Gustav pressa nok fäckre, nok mer intens. Det ser TV-arna i sätten hållet sig. Det är dejligt att sutja. Och sen,
Ja, ikke ordentlig om ikke vått det endelige Ørselig kjøp i 41, men, men ja, det har vært framfor 1-0, og det har vunnet 1-0, for innan, så slik jeg. Det gjør ikke, så slik jeg tilbake bare vinner. Ja, det er snu annen litt av vutsen som var framme for, altså. Takk når jeg vil ha alle tilbake, hvis jeg tilbake ikke tilbake sammen. Här viskar man att den säger ser till Bjarnur nu sett noll ett. Så är det Nikolaj. Röjner hundra in här. Så är det ett av Maganka som du tjotar i det spelet. UEFA-ner tar standard gott och så handlar det om att spela shotare och te har inte gått optimalt ändå att göra. Ja. Så då Nikolaj utanför Västnån, men en center trubo bollar och nu är det faktiskt UEFA i fina stövet. Men här är Sean Endente som det mest naturliga värnet. Bjarkar stående, og han doer øde godt bolten, så han fikk bare vi fram. At det er godt spill, og at det er så tett oppå av Blød Jøkkenbrott. Men ja, man har sagt noe sin dør, sugeskifter generelt, men hvordan er kjøter sugeskifter, altså det blir noe om det, tror jeg at UEFA-en tar standa for noftet. Standa godt organiseret, og så må man altså spela shotare, skifta suje, äva flera flytingar. Inte vara så fastlästare i positionen, men det ser ut till att vi har battna mycket i sätten håller inte. Och här ser man att Atter, alltså det här rinna Atlas ännu och så det är Jens Erik som får göra, men alltså det här rinna kring Atla Vettlund i sätten håller inte till Bjarnar. Hekka så ett. Nåså kvart 26 och jag får här vad det blir alla öl för kvällen hitchar. Men lugga på att det har målet vi tar stanta tätt i målmannen och när, men och så där Jimmy Tastank tar ett mast bära till det visst att Fastän är UF mamma, han är faktiskt rättliga stinnor och går i luften nu fick jag sjön en bräst. Är det sedan Tore? Han är väl rättliga trycker och går en tojare. Och inte minst Jarover. Det här var några höga män till Werner, men han hällde sig inte att på några mat där. Hette dyster rykker ikke særlig godt i det. Nei, det rykker mitt. Og det er sånn, det er sånn glede av det. Stedfeste at Lisebæren kjører UEF Karl Løtjen. Han er bygjere i Sødna Løtje og halter og kjemper UEF-ere som alt og gjør man nesten hva sier. Det är ett ordentligt, men det här var så Karl och Jan är attre som här var större på det allra mesta. Dirigera gott och styra gott. Och kämpa gott, Sean. Samma rönn att
finna Mikkel men här I Jan 4 och här spelar sig gott på sjuren så gör det. Men det kämpa är snyggt att se till Bjarnar och hade ett av såna här moderna frysbörsnån som domaren inte tymer att döma. Okej, jag vet inte om det här kommer under sommarkategori, men han lagt en linje och gällde att vem får in linje. Här har vi en inte ylt att bära domaren om till folk och något och dejlott. Väl signa. Så det är OIF som spelar och kom ner gott. Ah. Här, ja ja ja. Ja, men att det är helhjärtad insats från Rene. Här flyttar så Jan och Karl fram. Släder Rysbergsje. Och TP har ångarna framme till att du hoppar kontra. Men ja, det är sån typisk distor här. Han kan ska, en dejpa stöva ska öppna för det hela. En serie kan för all in och pressa högt. Dejligt att sitta. Ja, ja, samma reglerna som är sådana stöka spelen, men aldrig inte att det är värre än så. Tjena, det är många sagt att svårt. Det är... Det är ju tjena, det är ju intressen till OIF för att jag tror inte att tempo gör det någon eftersom att TP har lagt så här stort. Det är ju att han hever sig från gilt, det är också ni vill. Man fyr som ofta syltar man fyr duell vid en dente. En lange bolte som lyka etna som I trygg ikkje med her. Men der spelar øyla direkta I setna holda ikkje. Og litt kjæsne Hegra Vötlnån och nu regnar det som darva uppspelet till OIF så där är nöttra spela långa bollar. OIF tar regnar så att pitcha upp alla gals och fokus utkja hos presset här lyckor. Här spelas gott på skjort I jag börjar vid hos er. Här spelas allt för gott på skjort I. Gott Lisa Samu och han känner bara en vd fram efter. Lycka vi. Tullastor frisparka. Men tar vi nu bollen och skjuter I sätt noll inte till Bjarnar. Ajer Atlas Tom. Men ja, så går långt spelt ekkorster, mer enn ekkorster og sett noe ledje. Startet vi kanskje mål, men altså... Jeg føler at det ligger I luften jeg lykker vel. Bilinjer og akrydden og vilje kjenne av mål, og her har vi nok på personlige feiler. Det bare en spørning om tog I Aron, det vi en defensiv feiler som... Jemunon, gott I 29 av tjejerna.
Just så snabbt är man väl lönter. Och det här är faktiskt frispark i finare stödet att hjälpa till. Det är häva männer som kunde göra skaldande i luften. Vi luftar väl någon, men så vet jag. Hon konkurrar där om det är han som ska lätta in lätta. Han hälsar att det gör nu och tog mig upp och skälder. Fram till frispark. Tänk att vi är där också att han för det, men lika akkurat som han ska. Och tätt på Mikael, men Jan Ellenskörd är i tjolande för det. Så Jens-Erik. Einar vid inledningen och han lyckas öliga gott. Och det är öliga. Nej. Ej, regen. Ännen är för öliga, öliga tätt på. Här blev kämpa rätt. Ja. Okej, roll your domar. Roll. Det är gott om man säger replay här. Det ser ut som att regen öliga var stöv blev darva och rättliga nog. Kanske ändå är snälla kriminella så inne. Ser det hända mot han? Vi ser var. Låt se det hända mot han. Vi ser var vart det stiger. Vi ser var vart det stiger. Så var säkert en straff här, men alltså utla halta oj så tätt oj så nog få. Och det är ju nästan så mycket on efter att det kostar jag golfkost och det är så är sån sista aktion. En helhjärtad insats från Reine som alltid och infram kommer Andreas Mittjörd som är en öliga spännande likare, onkor, spännande onarukor. Akkurat är alltså det vi har nöjt som landslinjen till Färjön som faktiskt funnits rättliga hejlig urslit och hade faktiskt att det är en distor som kom till passa rättliga gott till Andreas. Alltså här är plås och det är också dynamisk distor och han är en som kan ge skia vid som för tog ju på stilta och det tog ju gott att sådja för mig därför, men han spelar sig nu i röva i någon öliga donaljen ännu inte ännu har ryggen backe och skylta i Hans Jakob, en onkor, donaljer, aggressiver backer. Så det kan gott bli en rättliga spännande duell. En kamp per kampen om, som man blir att säga. Men allikevel, inte långt från regeln han fick skåra Jan Allega och Hauastan. Alla helst 80 straff, men... Men lätt affära, tack till Svi. Och jag ska nämna att jag har inte sett några replay och... Kanske är det picka ut sin dörr lite av år och i smal någon, men ringt att säga. Yes, Erik kämpar gott. Tack till TV som helst och Andreas. Som visar framför fisk. Åh, han finner Mikael och nu är mål. Åh, det är mål där! Över ett offside! Här var ett offside, här vill jag gärna släppa och sucha replay. Trycker vi inte på här var offside. Det här trycker vi inte på. Fan kolda, nu måste jag finna YouTube fram. Nej, det var linje här igen. Nu måste jag lycka för att finna YouTube fram, det här trycker vi inte på. Men, av en sak kväll så första aktionen till Andreas och hon kunde... Alltså ringt vi nog bättre än natta, alltså till Fair Bolton spelar 1-2, vi matchar halvdje där var och spelar så Mikael Purafrujan som oisakast och gråt hamnande säkert bombar Bolton i kassan som han flyger. Men det blir så annullera. Ja nej, ett av sin snett och så... Nu har jag mig själv med en hitchade YouTube, det är något så speciellt. Sen är Inception-aktat. Ja, lukas att jag hade inlägg här från Nikolaj.
Hela verda innan skruva fra en ende. Prøver skål. Og Jimmy, oi, det så tett oppå. Så tett oppå. Et dreimamål fra Jimmy med alt det der. Høtte ikke han elinskår til Jimmy 4, atle somle tøyene. Helt på banen har gått blokkere 4 og... Fantastisk skott och man sa han i Malmö men att det hötte inte att Jan Tischberg så att komma från Bytte. Så är det Nikolaj Vindlejtsnån och här är Jan Kjolande. Ja, han lukar så inte. Ja, då är man komna. Oj, man vill ju vi är och det är glad och det är så tätt och bara nu bränner och jag bara tar. Nu är vissla tätt upp på typ ända på det är vad synd att jag kan bröt det här bränner framför och jag mannen och tar kämpa. Vi är på klör. Det är så ungefär norr och komma fyra och tvejta sig fyra få högt och ta av. Men om det är klart blir vita får jag switcha nu utan Nikolaj och han lyckas gott men... Så kunde jag vara kontra men jag vet inte om det här var fortsatt till det. Nikolaj tycker ånga chans och han lyckas faktiskt gott och så är Nikolaj går vars stövet. Kjemur kanskje få bo i Karl, han fyrir takla balton, og ja, ta lykka vi. Nå, nå suttje i en stuttmynd av annullera malen kjøtt hepe, og kvaliteten ikke nægge repa, altså til ringt, jeg sier nægge i visse, men halte kanska at nei, hva skal jeg si ikke? Det er ikke fordeldig. Og så fremmer TPS-en er utskifting med Juli fra Vattelundan og innenfor han kommer Johan Renéson Thomsen og han är en som du har gott att lycka plötsligt, ja, han du har gott att lycka plötsligt att åka upp i den rätta positionen och han säger att han får in i Düsseldland, nu tar jag i tepet här, pressa och den jag får det i Malmö. Han är inte, det är inte bara värre för att jag vinner som dörrna, han ligger här och lurar konstant och det ska jag inte nog till lycka på skolan så är han där och nu är Onkel Michelinge i allt det att Andreas Midgör tja TP fick tackla Samodin tja TP nog så gott och härst. Men alltså Ockers service ska hända och att det pura är rätt att Johanna Kjeminno Fridjansson han Plia är snart komma till chansen och som oftast så ger han sig sin dalta där man. Han är bara här, vad signar i Malnösna som han plia tar sig om och så det är bara en spurning om att skåra på den här chansen som jag är sikker på han kommer att komma fram till. Men ja, utifrån ser myntene som jag har framför mig så hade kanske jag kan säga att annullera målet är Mikkel var nog inte 100% onside, men för helvete.
är ganska lika en stor dansk fotdramone. Nå, lycka mig till att det färre. Och här satt vi nog att ta till att man kan skåra ett mål eller två. Ett gott jöknebrott från UIF till och så en harra tackling från Samodin. Han visar unga nöje. Gott och harst och träffar bollen. Tepet här, trettja Atleman satter. Till Mosa som släpper täcka sig av Jan, så tjej. Nikolaj Hickert och Karl. Nej, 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 Hatta så öle fallet du men så öle till vält åt. Ja. Du inte så jag inte åt han tät. Det ser ut som att oj hade mer än en chans att skåra så här stod nu tar kunde och halt sig som borde ha skåra där men ta gör det så inte och ta så tack för det. Anders Hansen med gott ut med att det så helt och att det så helt och då att det här var så och fantastiskt. Så får man och helt och så får man och fantastiskt. Att att det så att som en enda YouTube eller Facebook att Kvartsna Linon så är så gott ut där så här står det att det var mera kommer sen när Anna. Nej, här var nu Charon så UF inte sälja kalder i stövne. Men tja. Slog inte igen ju med här sjule tja. Så det går stora så han brus på så kan gott vara någon leva och göra det men tack kräver alltså så är snä att få en matchott. Men ja. Inte för någon fan mot så igen. Det har väl ju sagt att vår TP som såg till att Ötlund är satt när hållet inte och kunde borde skåra ett mål eller två. Men nu har jag gått innanför två minuter och haft två gigantiska målchanser till UIF. Här TP-arna var öliga helt till att släppa Åsraffar för att och så ska han vända så tjatet till det där. Eisen görs rätt ofta i sin distan. Men det här så säger jag viss... Och jag ser att det kan prända 0-0. Så är det att trysta jag månne och åtta mål av månne. Men så är det första plåset hos Sverige Lojef. Det är nog stortligare att fejra ena reella upplidning än en hypotetisk upplidning. Så nu har jag alltid helt ärligt gott att tagna skorra där sig smala kött. Nu har det som bojar så långt jag så upplidningen inte där det spelade här så är det att det är så man får ordentliga upplidningar bräk och upplidningar västliga män alltså. Så må man ägst minnas till att det är som ska göras av fotbollsvärlden. Det är faktiskt en stor parser av fotboll.
góður boltur frá Einar og líka koma til Mikkel og nú fór það inn á sjór. Að skoði þetta en dendi hann ekki fyrir í fram til hjörna. Her er ønskene fremme, Tjadamon. Nikolai, vi vinner seg beinene. Ligger godt. Åh, Jan, kjører han det. Åh, Samo, han leter etter Mikkel, men Mamaron, han er vet ikke han, tyverre. Come on, for helvete, släpper bara att tämja bollen silt och rollot här. Nu vet jag inte om T-bjärna har brukt för några kräfter runt här via kvara dejer. Det här var öliga intensivt och gockarande där första 25-28, men nu är det att det är mer och mer ut, ser det ut som. Och så är det Mikkel, om Nega kan bryta den i distan så är det han. Åh, det är gott att säga det här, Einar går stöve. Rönnigen får boj, och Kjemmel får boj, och så Kjemmelten vidare. Nej, här är Fennon och Kål, det är inte Karl är en herrur Fennet. Det här ska alla han vissla äga. Det är otroligt vad man kallas med om klarar kämpas till. Ölja går stöva till Tepe, men... Men ja, som så ofta så lyckar vi och nästan. Och det är pressigt att han till resten är bara lyckar vi och nästan. Här Anton som har man pressat högt runt ens eller stuttlas i attor. Ni tar inte att... Jag pressar högt och hållhjärsta, som åker så döden om här. Nu så... Här slapper där öliga hält och bullot. Här slapper där öliga hält och bullot och erfarenar. Och då säger jag att man huxar om linjerna till honom inte lov att göra det snart. Så vet jag öl är helt att då börjar slåppa. Mikkel heldur boltan gott og spelar gott og Samu han elskar det fram ett ör man i kan för Björn Ja nu. Ja, Andreas spelar så gott fram. Så. Där vita Mikkel han lurar men Jan han är där kvar Mikkel är alltså då innan så det är inte bara. Och ja, alltså tanken är god här skulle jag några fler fiskefärs beröringar eller älveringar till för att öppna upp för det här. Och ja, färger systemet. Och en langare och bolta, men alltså mamma Ron, han är irriterande trycker och går och djärvor. Jag ska som att UF har inte mot det att det som ändå är målläser och det har förstått man nästan gott. Alltså, så är det här nästan tryckar i första plåset. Och här kommer man kanske ha sagt att tepet här kommer långt fram. Alltså, här är en och första hållet rätt där. Ja.
Men jag har inte. Det är ena stället som TP behöver nu kan ju som resten vara tutningar mycket. Så här man en hypotetisk uppflyttning, vi snackar ett så i fotboll det. Akkurat som AP har en hypotetisk uppflyttning här i 311. Oh, go dear. Eller det stutje, det har spelt ut 311 i bästa eldning, ja? Ja, ja, ja. Tycker vi snackar minnen som har distan eller hur ser det kan jag inte att han har. Jo, det är snett till måttar värre, ja. Nå, lägg mig till och grejer i 2022, ja. Och till här, god stöd till DP, men även från urskärande av 8-an och 20-f. Han sänder rätt till fröjer, stannar sig snart sajt. Och inte flagg kommer upp. Kom fram av vötlen om för helvete, en, alltså, kom fram av vötlen för helvete. I 2000 sekunder med jag halte att de här fyrsta tjej OIF till han som heter Gunther och jag älskar sig här, Ellingsgård, Pedersen typerna, så att man ser gott. Kanske när jag från att det han den dejliga blandningen känner du eleganta och utla. Kom nu fram av utla, fram. Men alltså, det ska jag se om det skulle lyckas att TP Eisner förhållsvis nöktar vid Malles och Jönlajtjön, alltså. Sean Legenda har upptryst i inne, men visst där. Ich von ergast die so wir so da runter oi so spännande ob ehrlich ja da will man sich reisten alle erst umgang also die ist es ich ordla heiligste der der offensive men så da han ska gå allt på så fem meter med Musa han är krut hamrande särskur shooter fantastisk Musa nu no. Men man kan gå ut för några minuter och lagt det rätt. Men ja, alltså. Men visst så kan jag säga att det ska kanske ända där Malaysia syntor antiklimatisk känsla man sitter vi under så skulle hänt man tror och hoppas på att TP tar för att sända signal och trycka sig upp lite snabbare matematiskt och få avgränsningen på den som antimatfas och visa där klarare och
Slecht det det blir en ofen. Nei, nei, jeg vet ikke. Og da kunne jeg som sagt han sa har funnet en dyster, men til å se man kanskje jeg som sier som OIF, det virkelig en dyster som lettelig har kunnet færre bo av veier. Og det egentlig en sånn utrolig at det som måløser. Her har vi chanser til flere mål til Berlinne, men øyelig antiklimatisk kjensla man sitter etter vi, hvis det 0-0 utslutt er helt siden snutt. Og hvis jeg ikke tenker helt feil, så merker jeg at TP er trøst i fremmefyr B1-4, Arne Systomfer, og 8 mål bedre alt igjen. Her TP så i Systomfer skal spille ute mot Jonsson, og B1-4 skal spille ute mot OIF. Og her skulle jeg tepes og tepa, og Bjørn skal svinne, og innhenta 8 mål. Men vi skulle akkurat si at det var rettelig åsannløkt, men så kom jeg alltid tankar om tepe mirakel i 2011. Kanskje det er veldig smule av Svendas Berghåg som han er fantastisk etter 0-distan. Jeg tror ikke det er alt for harsht i at jeg sitter i midtelen TPA-skårene, men jeg halte faktisk at dommeren slår på godt fra det i det. Det er godt dommer, Eurik. Men det er nok en opopulær mening her på nå. Sista minuter är ni ute innan. Nu är det goda dörr, eller ja, det vet jag. Berlin kunde jag leva vid jämlade, men ser vi till Björn så är det alltså en sier som ska till där. Det är alltså guldmedaljen där. Det var livet till högra bein i Manarvois och om det skulle enda vid uppledning så alltid själva personliga att det är för oss vårt rättliga störst vånbrott att häga mot oss när sullmedaljen om visst det skulle komma här till. Så ger OIF, Ankre Utköpting. Det ser ut som att TP atla skifta och lever in här ner i Ivetöjne. Halt jag tror lever. Jo, jo. Har som flott i Ivekroppen. Har tror lever. Men jag gärna utskiftning så sent. Det här ber det bra om att så är man inte mot det att tojen gånger och man lever på inte vad gör det vi en 0-0 jaunleitje. Einar Reiner var fixer, og Klara Eisner var fixer. Og så Fogra Jørna. Det er altså... Men... til vi er så råttet og fantalått og feltet i det, det skal sikkert en del på støva til. Det har Eisner sagt før, og... Så är det Nikolaj. Baltrum kommer gott en vidare. Och här är Jan Atter nu för hejta åt det. Helvete Jan. Sommar. Sommar spelare här var bara där talent i att. Det är som att Baltrum hötte här. Och onkar magnetisma kvar.
Ja, så har jag också spelat 2-3 och tog och jag cheatade att och klara att lycka upp uppleva en utskiftning och till så till. Ja. Det är som Ötla vi hukka sig sindri i det, men ånden och ördla hukka sig ördla nog. Ta... Så kom Oliver in för Einar. Och till nog eisen en status att han är distan att, ja. Ånden och ördla glävor och ånden och ördla tjötter. Jag är ju sånt, jag gick det att... Och jag är när... Så han är glad för att matematiskt stryckas i första plåset, men jag tycker att jag har inte gått av under runt Arne i det stånd. Så, som helst ett antiklimax, men helt ett antiklimax innan en katastrof och kanske inte uppleva någon katastrof i det. Tomar hon är en orinkor. Men ja. Ja. Ja, ja. Nå. Ja, ja, låt allt färda. Ja. Frie vi vet du, men ja, men kanske är det som det är rättliga symptomatiska för kappingar som helst, alltså. Ja, ja. Alltså, första plats är väldigt bojlå till söl i allt och här, eller hur ser det, 7-0 vi, men först och UF eller TP har varit ordentliga imponerade eller ha haft den sista nivå kvaliteten eller marginalerna, och man ser inte det att sövan om Kappengarri och reisen vore sövan i det. Allt det, och IF har bara vore synterstundare, syntermär stabiler och det är bärnor, här är det som man det här vi kör det här stabila bottenvåje och är det rättliga av enkel det och som man profilen eller individuell om prestationen och individ klar inte att övriga fantastiska affärer och att det är så inte hänt och jämn så är man trobläggar. Det individuella är inte er topp och jag har alltid haft av att det 0-0. Jag tycker inte nog för TP-eleven att sälja nöktor vid er. Kunde färre boa vi gör, ta för sig omgång vi och UEF har så tryggat sig första plåse och TP hävar så att säga vad signa i hypotetiska uppflyttningarna, men hvis du läser grånna dem bara nu så tycker jag inte att här näkar som också om hypotetisk uppflyttning. Man ser Nikolaj Rist för Höttenån och ta försändiga som gott, detta är rättligt antiklimatiskt, ett halvstörst vånbrott med en ondsk katastrofa. Jag går söka mig och HVS-ne tigrar hyggat igång och framhållande kära gåan lejer det. Tack för det. Framhållande gåan lejer det. Inte kära gåan. Det la ju kors någon där så blev han kära gå lejer det. Och nu är det ganska en fin och lejer det. Det är kvällt, ja, lycka mig. Ja, tack för mig. Jag vet inte, ska jag bara stöcka eller köra det? Ja, tusen tack för det och tack för det.